Detta har hänt. På samma ställe som innan. Ge mig 249 kronor. Kan man få kvitto? Det var en riktigt rolig dag. Vi ses imorgon, Valdo. Jag heter inte Valdo. Tjena mig för... Ja, jag måste ha legat här inne hela natten, fan. Åh, vad ont i huvudet. Snön ligger kvar här. Men... Vad? Nej, shit! Willys mössa, vad hände med honom? Han skulle aldrig lämna den, han älskar den mössan. Willy! Erland, lugn dig! Det är jag, Willy! Anden av Willy, Willys ande! Upp med dig! Åh, min mössa! Men vad är detta? Är du ett spöke? Är du död? Vad hände efter att jag gick in? Jag sköt mig själv. Varför det? Du kallar mig Valdo. Du gjorde en Valdo? Men nej, alltså. Oh, fan, förlåt Willis. Jag är ju fruktansvärt ledsen. Det var inte meningen. Det är ingen fara. Jaha, men i alla fall, vad gör du här bland oss levande? Jag har fått jobb som julens ande, Erland. Men det är ju mitt i sommaren. Käft! Jävla besserwisser! Det duger! Kom nu! Ja, vad är det? Alltså, nej, men jag gillar verkligen att lägga jättesatt på det här... ja, på, jag vet vad du menar. Men det är jävligt gött. Men du, om vi kan byta ämne lite, jag snackar lite... Så nu är taget. Hur blev du egentligen så att du blev julens ande? Jag menar, du har väl aldrig varit särskilt julig? Det hela började för ett år sedan, när jag dog, när jag sköt skallen. Alltså, vänta, ett år sedan? Ja, ett år. Du har ju legat i koma. Det blir ju knockad där. Ja, ryck upp dig nu! Du kommer över det. Det går över, alla. Det går över. Inte vara här idag för det är jakt här idag. Ja, men det är faktiskt så att min kompis spöket Willy här. Han ska försöka sprida lite julglädje. Ja, men det är mitt i sommaren. Ja, men man ska ju börja i god tid. Just det. Men vad jagar du förresten? Ja, en sån där liten rund. Sån där med päls. Nej, är det då? Så, den är med i Sagan om ringen. Va? En balrog är det. En balrog, ja. Balrog. Ja, lycka till. Ja, tack så mycket. Ja. Och nu ska jag sprida lite julglädje. Nej, nej!
Vad i helvete! Fasen alltså, vet du? Ska jag skydda dig? Det här var för fan hot med tjänsteman ju. Men det är ett leksaksgevär. Ja, det är jag fick det här från mitt barnbarn. Så jävla gulle är han. Ja. Det här. Det här är en spas 12. Grejer. Nu jävlar. Det gör ingenting. Det är ingen far. Men jag fryser lite av mina fingrar, du. Så, ja. Får jag låna dina handskar? Ja. Du är död. Och du är mitt i sommaren. Käft! Jävla bästervis, och du också! Jag var två lustiga typer. Jag ser inte om han glas är. Det är en ballrog! Var är resten? Det är sann julglädje det där. Ja? Nu är det jul igen och julen varar en till påska. Det var inte sant och det var inte sant. För däremellan kommer fastan. Nu är det jul igen. Och julen varar en till påska. God dag. Åh, vilken julstämning jag känner av här. Willy, han kan vara rätt farlig, visst gör han? Nonsens. Detta är en riktigt varm och gosig, hjärtlig människa. Har ni sett några flickor? Ja, min goda herre. Oh ja, de sprang dit något. Willy, vi borde verkligen inte. Men. Ja, det var alltid en lustig figur här, eller hur, Willy? Jo, eller hur? Men du, ska vi ta och gå hem? Ja, vi tar och gör det. Åh, vad roligt vi har haft idag, Willy. Ja, eller hur? Speciellt när vi... Kolla snöhögen! Vi måste gå dit. Titta. En kikare, man kan se sig jättelångt här uppifrån. Kom. Nu ska vi se hur långt vi kan se, va? Ja. Ta väck all snön så har han bilder här. Jo, fan. Det blir jättebra. Ja, det blir fint inte. Ja. Jag ser någon där borta. Gör det. Verkar vara en person. Åh, fan! Men shit! Det är Bororo! Va? Vad du sa, Willy? Willy? Hallå? Undrar man inte har stuckit tillbaka till den här andevärlden igen. Vad vill du mig? Om du vill leva får du böja dig fram. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go,
Let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping. And I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow.